ADD, ADHD, DAMP, Aspergers. Du har säkert hört alla de här förkortningarna. Men vad betyder de och vad innebär det egentligen? Ikväll ska vi försöka förklara och också ge råd och hjälp till dig som har funderingar ute i landet. Mm, det är klart du ska hänga med nu när det är direktsändning. Ja, vi ses! Absolut. Hejsan svejsan där hemma och hjärtligt välkomna precis som vanligt till Fråga doktorn. Från ett Umeå som idag har gnistrat i sol och vackra höstfärger. Den dagen då Tore och Tor har namnsdag. Grattis till er som heter det. Vi är ju på väg mot höstlov för de som är lyckliga och har råd att fara iväg någonstans. Men vi är också på väg mot sommartidens avslutande, vilket jag tycker är bittert, jag som gillar sommaren. Vi går ju in i en ny tid och får en extra timme i nästa vecka. Alltså, välkommen hit ska du vara. Det är direktsändning. Det handlar om mycket saker ikväll. Alla dessa förkortningar som jag pratade om och Gunilla pratade om alldeles i början av programmet här. Vi ska säga hjärtligt välkomna till Linda Gertsson som är legitimerad psykolog vid Norrlands universitetssjukhus. Mm. Har du cyklat hit? Nej, faktiskt inte. Jag brukar cykla året runt, men faktiskt inte hit. Men du har nära i alla fall. Ja. Ja, det har inte Ylva Ginsberg som är här. Välkommen hit och kommer från Stockholm. Och är, nu ska jag se så jag läser rätt här också, överläkare i psykiatri och så forskar du om mycket, mycket annat. Välkommen du med. Ja, tack så mycket. Ni är inte ett ikväll flickor ska jag tala om för er. Det är ett konstigt sätt att börja. För här sitter nämligen en blivande hedersdoktor vid Uppsala universitet, Gunilla Hasselgren. Gratulerar tack kompis. Så mycket, tack så mycket. Sen vi såg sist. Du, det händer grejer, det kan man konstatera. Det händer grejer. Ja. Har jag tur får jag väl en hamburgare av Publicistklubben när jag har lagt av efter alla år. Men det är väl det som jag kan hoppas på om man säger så. Om jag säger så här tjejer. ADHD, ADD, alla dessa ord vi har hört. Varför hörde man inte dem för 30-40 år sedan? Jag skulle säga så här. Det man kanske hörde var DAMP. Eller hur? Det känner ni igen. DAMP, så. Idag differentierar vi diagnostiken bättre. Vi har ord, vi har begrepp, vi har diagnossystem. Mm. Vi har bra utredningsgångar. Och jag skulle kanske också säga att de här diagnoserna behövs för samhället är mycket mer komplicerat för de här så kallade barnneuropsykiatriska neuroutvecklingstillstånden. Mm. Är det bra att vi har fått, om jag får kalla det så med all respekt, etiketter att sätta på vad det är som har drabbat människor? Vad säger du, Ylva? Etiketter, det är ju sätt att försöka liksom förklara vad det handlar om. Mm. Det är ju inget annat. Vi är inte ute efter att liksom stämpla folk. Nej, det var inte så jag menade utan, heller. Utan det är ju liksom försöka förklara vad det handlar om. Men jag tänker också nu att för 30 år sedan visste vi inte, eller fanns inte så mycket diagnoser. Det, här. Det var också att de här tillstånden trodde man ju bara fanns hos barn, att det växte bort. Så vi inom vuxenpsykiatrin har ju vaknat väldigt sent när vi har förstått att det här faktiskt fortsätter hela livet. Så vi ligger lite efter där. Mm. Lite jag kommer ihåg när jag gick i plugget och var det killar som hade danssjukan, sa man. Alltså, de var väldigt oroliga. Och stökiga kompisar har vi väl haft i alla skolor och sånt där. Mm. Men idag är man mer uppmärksam på det här. Är det bra att man är det? För då var det, de var bara en i mängden och fick klara sig själva. Ja, jag tycker absolut att det är bra eftersom att om man har de här tillstånden liksom obehandlade eller man inte får någon hjälp för dem så är det förknippat med liksom ganska negativt framöver att det är ökad risk för olika psykisk ohälsa och ökad risk att hamna både i arbetslöshet och kriminalitet och sjukskrivning. Så att det är väldigt viktigt att man får hjälp och stöd tidigt så man kan få en bra utveckling. Mm. Jag tycker det är hoppfullt det här också att det har kommit till nya begrepp och att man ser mer och mer och ju mer man forskar i det och jobbar med det som ni så lär man sig ju mer och då kan man också hjälpa på ett bättre sätt. Och det blir inte som du säger undangömt eller något som man inte riktigt kan inte ta i. Skamfullt heller. Nej, utan det vi ska försöka ta bort. Ja. Framförallt det. Du tittar på direktsändning alltså. Det handlar om ADHD, ADD, DAMP, Aspergers och många andra diagnoser ska vi prata om ikväll. Vi ska försöka hinna med så mycket vi någonsin kan. Men om vi inte hinner med allt så kommer ni tjejer vara kvar och chatta med vår publik. Mm. Och då ska man ta chansen att skriva till oss. Det kanske ni kan börja med redan nu om ni vill. Och Katarina, vår skripta är snäll och lägger ut en skylt så vet du som tittar nu också adressen. En som har ringt in till oss, det är Leif i Farsta. Hallå Leif!
Hallå, hallå. Tjena, välkommen. Tack så mycket. Du har varit med om en del tuffa grejer i ditt liv. Berätta vad det är som har hänt. Ja, jag är 69 år och beställde tid för utredning av ADHD i vinters efter att ha sett ett tv-program om ADHD. Där jag kände igen mig på varenda punkt som togs upp. Jag har varit lite annorlunda i hela mitt liv. Men det har inte diagnostiserats, eller ADHD har inte funnits tidigare. En KBT-terapeut på vårdcentralen testade mig och skickade remiss till psykiatri södra i Stockholm för utredning. Men sedan dess har jag bara fått avslag. Då har jag även kopplat in patientnämnden som driver mitt ärende. Mm. Det är jättetungt att få nej på nej när jag äntligen hade hoppats på hjälp. Mm. Vad ska jag göra? Mm. Du, Leffe, det hörs på din röst där att det här är jobbigt för dig. Ja, det är jättejobbigt. Blev du ledsen när allt det här hände, när du bara får nej? Ja, det är klart. Jag har ju känt i hela mitt liv att jag har varit lite annorlunda. Och när man går in och googlar på ADHD så känner jag igen mig på varenda punkt man tar upp. Mm. Har det här påverkat ditt liv också, relationer till andra och så? Ja, till vänner och bekanta och sådana som har varit bekanta. Och som du har förlorat på vägen? Ja, alltså. Ja. Ja. Vi ska prata med tjejerna här nu, Linda och Ylva. Här är en bedrövad Leffe från Farsta. Han får nej, fast han försöker få hjälp. Ska vi börja med att förklara, vad är ADHD som Leif tror att han har? Mm. Tar du, Linda? Ja, just det. Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Så att å ena sidan har man koncentrationsproblem, uthållighetsproblem, svårt att hålla saker i sitt korttidsminne, man kommer av sig, man glömmer saker. Man kan säga att ett grundproblem är att man har svårt att organisera sitt liv. Är det så, Leif? Ja, ja. Tycker jag nog. Ja. Sen har man också svårt med aktivitetsreglering. Man är överaktiv, kanske med fingrar, sitter så här, plockar, pillar. Många beskriver en plåga i skolan och kanske särskilt på den tiden du gick i skolan. Man skulle verkligen sitta stilla, långa lektionspass. Man är också impulsiv, man avbryter, pratar mycket, svårt att hålla ordning på pengar. Säger taskiga saker utan att mena det och så vidare. Känner du igen dig i det här, Leif? Jag känner igen mig på massa grejer och det finns ytterligare saker som har påverkat exempelvis det här med ordet rökning. Att kunna sluta röka som alla tjatar om. Det har ju varit jättesvårt. Ja, nu är ju Leif bedrövad. Han får nej. Han är 69 år. Finns det inget hopp för den som är 69 år i Sverige? Är man kör då, eller? Alltså, ganska tämligen ny forskning visar ju att äldre har kvar, eller liksom drabbade av ADHD i lika hög utsträckning som barn, ungdomar och vuxna. Mm. Det ser lite granna ut. De flesta äldre är ju lite mindre överaktiva och så. Det kanske blir en sån här pillighet. Man lugnar ner sig lite. Man lugnar ner sig. Ja. Om man ser framför sig det här jätteöveraktiva barnet, så äldre är ju inte så. Men alltså, det är lika vanligt i befolkningen med ADHD hos 65-plussare som det är hos 5-plussare, kan man säga. Och det är ganska nytt, alltså, att man ändå förstått att man måste se det här som ett livslångt perspektiv. Mm. Att men vad ska Leif göra då? Han vill ju ha hjälp, men han får ingen. Jag skulle fråga Leif, varför sa de nej till dig? Fick du någon förklaring till det? Jag fick ett långt brev av en läkare där det stod att jag skulle tydligen uppsöka psykiatrin och överhuvudtaget inte blanda in ordet ADHD. Vad säger ni om det svaret? Ja, det låter konstigt. Jag blir jätteförvånad, därför att du träffade ju en psykolog. Du sa att du träffade en psykolog med KBT-inriktning. Jag fick fylla i en blankett och svara ja och nej på massa frågor. Och när hon summerade alltihopa så var jag ett ämne för just att fortsätta en vidare ADHD-utredning. Ja. Mm. Och det är ofta så utredningarna börjar, va? Man söker till sin hälsocentral, till primärvården, och man gör en skattning av olika bekymmer man har. Och så använder psykologen eller doktorn det till att skriva en remiss då till psykiatrin eller till en utredningsenhet. Men jag börjar tänka lite på det där nya lagen, om man kan faktiskt söka vård över hela Sverige. Ja, och söka till andra kliniker
kliniker inom Stockholm också. Mm. Så rådet till Leif nu, för vi måste ju fortsätta. Leif, så här är det. Nu ska du få råd här. Rådet är att strunta i det här stället där han har varit på vårdcentralen, den här psykologen. För ibland funkar man ju inte. Nej, inte psykologen på vårdcentralen. Nej. Men, utan han fick inte, du fick inte någon remiss vidare. Remissen har inte landat, så du behöver söka till... Alltså ta den här remissen eller be att få den här remissen och söka någon annanstans och inte fastna i patientnämnden som du har gjort nu. Mm. Nej, och möjligen, nu i Stockholm så börjar man också bygga upp sina äldre psykiatriska mottagningar och du är ju över 65 år också, så det är möjligt att du kanske kan få någon remiss till en sån mottagning. Mm. Det är det mest positiva just att man är i Stockholm då, så finns det ju flera alternativ. Det är ju inte så att du är fast i ett alternativ och att det är stora problem att ta dig utanför länet så att säga, utan det finns säkert resurser inom i Storstockholm där du kan få hjälp. Så ska han lista om sig? Annan vårdcentral? Det är fortfarande inte vårdcentralen, det är felet, Susanne. Utan det är han ska använda de här sakerna han har fått på vårdcentralen och söka någon annanstans. Alltså eller att gå tillbaka till vårdcentralen, kan ni remittera mig någon annanstans? Jag behöver hjälp att komma till ett annat ställe, för här blev det stopp. Mm. Det är det jag menar. Ja, han ska gå vidare ifrån den här vårdcentralen och söka sig vidare. Men de har ju som inte gjort något fel. Nej, utan han säger jag inte heller. De har skickat tillbaka, men då får man skicka någon annanstans. Men så är det, Leif. Get a second opinion, säger man i USA och England. Och det är inte alls dumt. Så du ska söka dig vidare. Och så kan du väl höra av dig till oss hur det har gått. Lovar du det? Det lovar jag. Toppen, Leif. Och så där med rökningen också. Det kanske ordnar sig till slut. Man vet aldrig. Nej, precis. Tack för att du ringde till oss. Hälsa Farsta. Lycka till. Tack så mycket. Ha det så bra. Du med. Hej då. Hej då. Det här med alla de här orden. Vi hör ju de här orden hela tiden. Det har ju blivit så. Men förstår vi alltid vad de innebär i andra, om man säger så? Nej, antagligen inte. Eller bara säga. För det är inte så himla lätt och okomplicerat. Så att jag menar, vad är ADD till exempel? Ja, man kan säga att det är, ADHD kan man säga ett sorts paraplybegrepp. Precis som Linda var inne på det här med att man har svårt med å ena sidan reglera uppmärksamhet, det är ena delen. Och den andra delen är just det med hyperaktivitet, överaktivitet, impulsivitet. Mm. Att om man båda de här, då kan man säga att man ADHD, alltså hyperaktivitet. Men har man bara den ena delen med ouppmärksamhet, det är det man kallar för ADD. Mm. Så man kan säga att det är egentligen två undergrupper. Mm. Vi har en inringare som har en fråga om just det här. Lennart Ulander, hallå, hallå, välkommen till oss. Jo, jag tackar, hej så länge. Ja, det pratas så mycket om ADHD, men det finns ju en annan begrepp på ADD som ni pratar om. Vad är det för någonting och hur kan man behandla det? Vill du gå in lite mer då? Ja, det är som sagt paraplybegreppet ADHD. ADD, det är ju att man antingen har väldigt lite överaktivitet. Ofta kan vi ju, som jobbar på kliniker, se att personen kan vara lite pillig så här, lite orolig i kroppen. Men det är inte det här mest yviga, mest överaktiva, mest hålla igång, mest oroliga. Det jag också ser hos personer med ADD, det är att de har ofta en inre oro. Så. Men inte tillräckligt mycket överaktivitet för att man ska kunna ställa diagnosen ADHD. Men däremot så har man stora koncentrationsproblem, svårt att följa instruktioner, svårt att vara uppmärksam på detaljer, man tappar liksom detaljer som är viktiga för sammanhanget. Mm. Stora svårigheter att organisera sitt liv, liksom få någonting gjort, va? Just det, med svårt att komma igång. Svårt att komma igång. Lång startsträcka tycker jag är väldigt typiskt just vid ADD. Om du jag frågade det. Er innan här. Är det en uppskjutarmentalitet? Alltså, nej, idag känns det motigt. Jag tror jag tar det imorgon och sånt där. Finns det mer i det här begreppet? Jag kan vända mig emot så att det är en mentalitet. Så, va? Mm. Det jag har märkt när det gäller personer med ADD och ADHD, men nu pratar vi ADD, det är ju att när man bryter ner saker i mindre delar så att de inte är så oöverstigliga, inte så stora, man bryter ner saker. Mm. Känner du igen dig i det här, Lennart? Ja, jag känner igen det lite. Jag har en bekant som bekantskrets som kanske har de här symptomen. Och det är lite underaktivitet tycker jag där. Mm. De inte tar sig för med saker och ting och sånt. Det som också är typiskt för ADD, ADHD och kanske de här tillstånden vi pratar om ikväll, det är att man behöver tydliga signaler på vad som ska göras, va?
en fokuspåminnelse, en signal. Det vi i psykologin kallar för ett prompt. Och man behöver också väldigt tydliga belöningar. Alltså en stimulerande miljö. Det är väl kanske det du tänker på när du säger uppskjuta beteendet. Ja, därför att jag menar så här, Linda, och jag tror att Lennart behöver det svaret också. Mm. Att det är bra, om vi går tillbaka till lite till förr, ett schema är bra. Ja. Där hade jag den grejen, jag klarar av den och så bockar man av den. Och så känner man sig duktig den dagen. Tydliggör. Det är såna här grejer som behövs, som är lite stadga i tillvaron helt enkelt. Känner du igen det här, Lennart, som jag säger nu, eller? Ja, en liten blåslampa där, att man kommer ta en bit i taget och så försöka komma igång på något. Ja, en bit i taget. Men det är ju jätteviktigt igen, om jag bara får upprepa det du sa. Hur viktigt det är att inte göra det så oöverstigligt, utan att tänka, sätta upp en liten sak. Göra, i det här schemat behöver inte vara så fyllt, utan att det kan vara just, och det där kan ju passa oss alla egentligen. Att man ibland kan känna, alltså, vid symptom på stress, att man känner sig stressad. Att det kan vara viktigt att stanna upp och sen nej, jag behöver bara göra det här nu. Och då kan jag känna, så klättrar man vidare i allt det här istället för att ta allting på en gång. För då blir det oöverstigligt. Och så får man en belöning kanske och klapp på axeln. Jag kan få lägga till en sak här. Ändå, för att varsågod. Man vet att det kanske är bra att dela upp i mindre bitar, men man har så väldigt svårt att få till det själv. Mm. Så man kan ju behöva hjälp av någon vän eller någon utomstående också som kan hjälpa med att och dela upp det här. För att du var väl suveränt att säga det. Att det där är något konkret man kan hjälpa till med. Sätta sig ner kanske på söndagen och göra ett veckoschema. Ja. Mm. Bra tips. Lennart fick... Man har hört så mycket medicinering kring det, ADHD och så här saker. Vad gäller det där i sådana fall? Ja, vi ska ta upp det alldeles strax, tänkte jag. Men du fick några råd på vägen, hoppas jag, min vän, i alla fall. Ja, jag kommer vi på väg. Tack så mycket då. Tack själv. Tack, Lennart, för att du var med oss. Hej då. Vi ska ta upp två grejer då snabbt, apropå Lennart här. Medicineringen måste vi ta upp, för att i Amerika är man snabb, till exempel efter en timmas utredning så får man massor med tabletter. Mm. Så vill vi inte jobba i Sverige. När tar man till medicinering? Ja, det är menat så att man ska ju först pröva andra insatser innan man sätter in medicinering. Och överhuvudtaget medicinering så tänker man att det är en kombination av olika insatser. Och det beror ju på den speciella personen, hur det ser ut för den. Vad har den för symptom och svårigheter? Så man ska ju skräddarsy behandlingen utifrån varje individ. Mm. Men man är väldigt restriktiv med tabletter. Det ska väl vara en sista utväg och inte det första? Ja, man ska ju pröva annat först. Men jag tänker, det beror ju lite på också hur svåra symptom man har. Har man ganska lite ADHD så kanske det räcker med andra insatser. Men om du har väldigt, väldigt mycket ADHD så kan det ju vara att man behöver medicin för att få ner symptomen så att man kan ta till sig de andra insatserna. Mm. För det är inte så himla lätt att sitta i en KBT-terapi till exempel. Och, man måste kunna komma i tid dit, sitta ner, koncentrera, fokusera och komma ihåg och liksom göra hemläxan till nästa gång. Och för de som har jättesvår ADHD så går ju det nästan inte utan att man först har fått medicin. Mm. Så att det beror ju på. Mm. Eller mildare så kanske det räcker. Man behöver inte ens medicin, men man prövar annat först. Mm. Och det du också säger här, det du också säger här, att du nämnde här att det var en snabb utredning. Att I Amerika, att vi är väldigt nogsamma och verkligen ringa in. För att kunna skräddarsy så måste man också ta måtten väldigt noga. Ja, och det är också viktigt att påpeka att det är sällan som man bara har ADHD. Om man tänker vuxna med ADHD så är det ju 80% har minst en annan psykiatrisk diagnos och medeltal tre andra. Mm. Så att man måste... Vad är det för diagnoser då? Ja, ångest, depression, kroniska sömnstörningar, missbruk, en mängd olika. Mm. Så att man måste se på hela biten och se också i vilken ordning man ska behandla. Mm. För man har till exempel då ADHD och depression så ska ju den depressionen vara ordentligt behandlad först innan man sätter in medicin mot ADHD. Mm. För annars är det risk att man får mera biverkningar. Så att man måste liksom se hela bilden och personen i sitt sammanhang och så i vilken ordning man ska ta saker och ting. Du har ju forskat en hel del på det här, Ylva. Mm. Och du har också arbetat med människor som har gjort andra människor illa på Norrtäljeanstalten. För det här tillhör ju också bilden att man skadar väldigt mycket människor runt omkring sig. Man får dålig relation med mamma och pappa, syskon och så vidare. Mm. Och gör på resan också andra människor illa. Ja, men jag menar, de här killarna som du har mött, de känner också en stor sorg över sina förlorade liv. Ja, hur tänker de då? Ja, för de som jag träffade på Norrtäljeanstalten, de hade ju inte den diagnosen innan, utan det ingick ju att göra utredningen.
Ofta var det så att först så blev de ju lättare att liksom förstå varför det har blivit så svårt för dem. Men sen, utan undantag, så fick de ju en krisreaktion och blev en sorg. Att, jag menar, varför blir det så här? Varför fick jag inte hjälp tidigare? Och vad har jag gjort mot andra? Mot min familj? Mot brottsoffer? Alltså det är en mängd olika personer som blir drabbade. Mm. Så att det var ju liksom en kris de gick igenom som man var tvungen att hjälpa dem att komma över. Att, ja. Och ibland blir till och med du länken. Mellan en kille och hans mamma. Ja, varför då? Jo, för många har ju liksom bränt alla relationer. Men i utredningen så ingår det att man ska intervjua anhöriga för att se att det här har ju uppstått under barndomen. Mm. Så då har man fått tillåtelse att kontakta mamma eller pappa då, som de kanske inte haft kontakt med på många år. Och på det sättet så har de ändå, då har ju föräldrarna också varit med och förstått att ja, men det var inte bara för att han ouppfostrad eller dum, utan han har de här svårigheterna. Så att det är flera fall som de verkligen närmar sig varandra efteråt och fått jättebra relation. Senare. Mm. Hittills är det bara män som har ringt in. Är det här vanligare bland män än kvinnor? Det är vanligare bland män, det är det. Mm. Men också att symptomen kan se lite olika ut om man tänker på barn. Så pojkar har ju oftare en lite mer trotssyndrom, uppförandestörning som märks utåt. Så att de kommer snabbare till utredning och får snabbare behandling. Medan flickor, alltså som grupp betraktat, oftare vänder symptom inåt med ångest, depression, ätstörning, självskada. De märks inte så mycket. Mm. Vi ska alldeles strax ta nästa ringare, men jag tänkte fråga dig, Linda. Mm. Du brinner ju verkligen för Sveriges de duktiga lärare vi har där ute som är hårt körda i botten och i dagens samhälle. Mm. Varför är lärarna så viktiga? Kommer de liksom etta före föräldrarna? Vad är det med lärare? Ja. Jag tror det är ett yrke, det är inte ett yrke att vara förälder. Nej, jag menar för att de kan upptäcka några problem. Ja, men alltså, kan det finnas en viktigare uppgift än att undervisa och guida våra barn? Mm. Alltså det måste ju vara viktigare än att vara läkare och psykolog. Mm. Vi rycker ju in när det har havererat. Mm. Men alla barn går ju till skolan. Mm. Så, och jag tänker liksom, jag ser så mycket skickliga pedagoger. De ser ju detta. De ser de här bekymren. Mm. Och med rätt ledarskap i skolan och kunskap, det är så mycket man kan göra i skolan utan att sjukförklara, etikettera och så vidare. Det är klart att jag brinner också för att man ska få utredning, namn, ord, begrepp för sina svårigheter. Men just det här att man ser alla barn och att skolan kan ju verkligen vara en räddningsplanka när det också är tungt hemma. Alltså, att ha ADHD kan också innebära att man har föräldrar med egna bekymmer med ADHD, som att det är så stark ärftlighet. Va? Och att vi vet att skolan, det är liksom det som en stor faktor som säger hur det går i livet, det är att man har gått i skolan och klarat av skolarbetet. Men jag blir alltid lite orolig när man drar alla människor över en kam. Mm. För det finns ju ungar som inte gillar att vara i grupper. Det finns barn som är individer, som är starka, duktiga i det, som vill vara lite för sig själv och pilla och sådär. Mm. Och oftast väldigt klara, brighta och så. Mm. Men vill vi gärna pusha in dem i en grupp idag för att alla ska vara i grupper? Alltså man kan ju inte heller bygga, alltså skolan, vi har ju skolplikt, alla går ju i skolan. Vi kan ju inte heller bygga på att isolera vissa barn eller exkludera vissa barn. Men alltså, det är ju det som är så bra med utredning och diagnostik. Om individen och föräldrarna vill ha det, att man liksom kan få begrepp som gör det lättare att ha en dialog i skolan. Hur ska undervisningen skötas för det här barnet med sina svårigheter men också styrkor då? Mm. Jakob, han skriver så här: hej, jag är 63 år och har insett att mitt eget beteende kan vara orsaken till att inga vänner finns kvar här. Alltså det är ett ledsamt brev där. Jag var konstant mobbad i uppväxten och har alltid hamnat i konstiga situationer som vuxen, skriver Jakob. Jag har reagerat impulsivt och dumt hela vägen. Nu skulle jag vilja utreda för ADHD, men först har jag lovat min psykiatriker att prova antidepressiv medicin. Är det för sent att få hjälp och vad ska jag göra, skriver Jakob. Han vill ha oss som en livlina här. Vad ska vi skicka för hopp till Jakob? Mm. Man kan ju återknyta till det som Leffe tog upp, va? Att vi vet att detta tillståndet ADHD är exakt lika vanligt när det gäller äldre som är barn. Så att det är ju helt självklart att han ska söka vidare för de här bekymren i sjukvården och få dem beskrivna. Så. Han har ju också en psykiater som har sett det här, men precis som Ylva sa också så ska man börja med behandla antidepressiva för att förstå, kan man se var man landar och vad man behöver för hjälp med nästa steg. Det är ju vanligt, tycker jag, väldigt vanligt när man utreder äldre, just den här förtvivlan och sorgen över hur det har blivit med alla relationer. Det är ju
ett vanligt skäl faktiskt att man vill ha den här utredningen. Plus att man förstås känner igen sig i symptomen. Och jag har ju varit med när jag utrett äldre att när man väl har fått saker på plats, det är de här bekymren jag har, då kan man liksom närma sig vänner, bekanta och börja prata om vad det var som gick fel. Mm. Och det är ju en del av en sorgeprocess kan man säga. Men Jakob är ändå något på spåren ju. Mm. Det är bra. Heja Jakob. Mm. Ja, tack för att du skrev hit. Du tittar på direktsändning av Fråga doktorn från Umeå där solen har gnistrat idag. Vi talar om tuffa grejer här ikväll och Susanne finns i Rockleby och ska vara med oss nu. Hallå Susanne! Ja, hallå, hallå. Tjena, hej, välkommen! Ja, tackar så mycket. Ja, jag har ju då en son som har ett annat funktionshinder. Det är Tourettes syndrom. Och där har han också OCD, vilket som innebär att han har ADHD, separationsångest, tvångssyndrom, panikångest. Och ADHD är ju då lite grann i remission kan man säga. Vad betyder det? Remission. Ja, den är liksom inte den mest uttalade av de här funktionshinderna egentligen nu då. För den kan han klara. Men problemet för oss, det har ju varit svårigheten att få hjälp och få diagnosen alltså. För att han var ju 34 år när han äntligen fick sån här, eller 28 när han äntligen fick diagnosen. Och nu är han 34. Och vi fick ju kämpa oss till den här utredningen alltså ända sedan han var 13 år. Till slut så fick vi den i alla fall. Och det här med KBT, alltså han har ju, värsta är ju då panikångest. För att det är så att han kan inte åka kommunala färdmedel överhuvudtaget, alltså längre än ja, runt där han bor, mer eller mindre. Och det har ju gjort då att han kanske inte söka jobb, för han är arbetslös just nu. Och ja, han har till slut blivit sjukpensionär på deltid alltså för att han inte har fått det här. Och vi har ju försökt att påtala hela tiden om att få KBT-behandling. Han bor i Stockholm va? Men det har inte blivit så. Utan nu fick han i våras då hjälp eventuellt då. Och 10 gånger skulle han få. Men efter 3 gånger så slutar den här KBT-terapeuten. Mm. Och sen har han inte fått något mer då. Vet du vad Susanne, jag tycker att det är så att det genomgående temat här ikväll till er tjejer det är att folk får kämpa hela tiden för att någon ska lyssna på dem. Vad handlar det här om egentligen? Är det bristande resurser eller bristande pengar? Vad är problemet? Mm. Varför ska man kämpa hela tiden för att få hjälp när man ser att människor runt omkring mår dåligt? Det förstår inte jag. Nej, och det ska man inte behöva göra. Men alltså, tyvärr ser det lite olika ut. För det är inte så överallt att det är så jättesvårt. Men det är väldigt ojämlikt. Att det verkar som väldigt svårt på vissa ställen och lättare på andra. Och, men, vi måste bli mycket bättre där på att möta patienterna och deras behov. Mm. Men det låter ju så himla fint, ja. Möta patienten. Jo. Men sen finns det ju massor med människor ute i Sverige här som uppenbarligen inte får någon som lyssnar. Vad ska de Nej, göra? Men jag tycker det är märkligt eftersom Stockholm så har vi ju väldigt mycket psykiatri jämfört med många andra delar i landet. Mm. Men Susanne, hur har det gått liksom? Du är orolig för din pojke, det förstår jag det. Ja, alltså jag var ju orolig hela mitt liv och nästan hysterisk. Vi är ju 70-årsåldern och nu har vi flyttat ner till Kalmar, så vi bor ju här nere va. Mm. Och då har ju han haft problem med att klara sig och han har haft problem med ekonomin eftersom han fick jobb och sen så sa de upp honom efter ett tag när det blev kris och sen så, ja för att de gillade inte att han gick ut ibland när han fick de här ticsen då. Mm. Och ja, men det blev ju lite bättre när han äntligen fick diagnosen då. Men grejen är att han har ju inte kunnat klara ut gymnasieutbildningen för på den tiden så, ja då visste man inte något om det här va. Och han ville inte visa när han fick sina tics för att han slog ju sig också lite grann själv. Han hade ganska häftiga tics. Mm. Så att, och så sådana där ord och grejer. Så att, ja det har varit svårt men just nu idag då så är det så att nu har han helt plötsligt fått praktik på ett ställe som han jobbar halvtid då. Så då är han glad och så har han helt plötsligt fått en liten lägenhet också. För han har ju bott hemma hela tiden för han har inte kunnat
Ja, han har inte kunnat betala en hyra helt enkelt. Han har inte kunnat fått någon hjälp för det heller. Så. Men det låter ju på Susannes röst här som att det är väldigt viktigt. Man kan behöva lite hjälp, lite stöd. Mm. Och så helt plötsligt så vänder cirkeln och det blir någonting. Det kan ju inte vara roligt för 70-åriga föräldrar att gå och oroa sig för en 34-årig grabb hela tiden. Nej. Eller? Nej, jag menar, är det så att vi faktiskt inte ser att lite hjälp skulle räcka väldigt långt? Och så du menar att man lägger ner vapnen direkt? Eller? Ja. Jag upplevde bara när du berättade här att det lät lite som moment 22. Att det blir inte det för att det blir det i och med att det finns flera saker i det här. Och så blir det inte det och så blir det hinder och hinder och hinder och hinder. Och det låter ju urjobbigt. Men precis som Susanne säger här så låter det ju jättebra det här med lägenheten och hålla tummarna för det. Och att den här praktikplatsen, att det här kan fungera ändå. Att man har en tillåtande inställning på arbetsplatsen. Alltså det skulle gälla oss alla egentligen. Ja, självklart. Men jag menar, vissa saker kan ju vara att det måste vara anpassat på olika sätt och sådär. Du ville säga något sen Susanne? Det tycker jag också att det här med att arbetsgivare har sån himla, vad ska jag säga, de har så förutfattade meningar om folk som har funktionshinder för att jag menar, han är jätteduktig på det mesta. Han har ju varit svarvare, han är snickrare, han sjunger, han spelar, han är tecknar, han är urduktig på det mesta, datorer kan han allting om, va? Men så fort han liksom säger att han har Tourette då, ja då vågar de inte. Nej. Susanne, tack så hemskt mycket för ditt samtal och all lycka. Hälsa grabben, vad heter han i förnamn? Han heter Robert. Robert, hälsa Robert från oss att vi håller tummarna nu riktigt ordentligt. Tack för att du ringde till oss. Ja, tack själv. Hej, sköt om det nu. Vet du, jag tänkte fråga det här som Susanne är inne på. Det är så mycket skam och skuld. Vi hade här för en tid sedan reportage om Left is Right, ett företag som har tagit vara på Asperger som gjort det framgångsrikt. Ska vi ta bort det här med skam och skuld? Jag tycker också en sak som var tydligt här också i senaste samtalet. Det är rädsla. Arbetsgivare, rädsla. Tourette, vad är det? Det låter läskigt. Mm. Behövs kunskap. Ja. Det är och hur ändrar vi på det då? Ni gör ju ett sånt här program. Tack för komplimangen, Linda. Ja, så här försöker vi göra idag alltså, och ta vara på människor som far illa ut i vårt samhälle. Men hur såg man på det här förr? Ja, det kan vår reporter Anita Färinger berätta mer om. Alla dessa och många fler har, förutom stor begåvning, haft en eller flera neuropsykiatriska funktionsnedsättningar. Skulle vi säga idag, ja. Men knappast då de levde. Tourettes liknande symptom med tics och ofrivilliga ryckningar, svordomar och vredesutbrott har beskrivits redan sedan antiken, även om diagnoserna har kommit långt senare. Mozart hade allt. Han svor som en borstbindare, stampade med händer och fötter och var i konstant rörelse. Idag tror man att han hade både ADHD och autism. Just ADHD beskrivs redan i slutet av 1700-talet av tsarens livläkare. Han föreslog till och med att skolan skulle anpassas till dessa barn. Men det var först på 1900-talet som läkarna började studera koncentrationssvårigheter, rastlöshet och impulsivitet som ett medicinskt problem. På 1930-talet började man så smått medicinera mot ADHD. Men länge har man ansett att det är något man växer ifrån. Nu vet vi att man får leva med det hela livet. Aspergers syndrom och autism, som bland annat Einstein ska ha haft, är att ha problem med socialt samspel för att hjärnan ser detaljerna först och inte helheten. Båda beskrivs på 40-talet men blir inte erkända diagnoser förrän på 80-talet. Idag räknas Aspergers syndrom som en lindrig form inom autismspektrat. Så såg man på det hela förr och idag ikväll har vi direktsändning här i Fråga doktorn om just allt det här. Jag tänkte kaoset i livet. Det är många av de här människorna som får kaos i sina liv. Varför blir det så? Ja, man kan säga så här, om man ska uttrycka det lite populärpsykologiskt, så skulle man kunna säga att man har problem med hjärnans vd som en metafor.
Alltså de här verkställande funktionerna, styrande funktionerna fungerar svagare. Egentligen vid all neuropsykiatri, men kanske mest tydligt faktiskt vid ADHD. Så. Du hade ju en metafor här när vi förberedde programmet. Det här med... Ja, alltså jag brukar ofta se det mer som en orkester. Och det gäller ju, jag menar, det är duktiga instrumentalister, de kan sina instrument, det är inget fel på det. Men det är just att få orkestern att spela liksom samma stycke och samtidigt, och där dirigenten då, man kan säga liksom pannloben, försöker få ihop det här. Så att man verkligen blir en orkester, så det inte blir ett kaos och liksom bara en massa ljud som får omkring. Katzenjammer, som det heter på tyska. Ja. Så att det är det här liksom som är den här regleringen, att veta när man ska komma in, vem ska spela högt, lågt. Och den här dirigenten, men det är så att dirigenten och vdn saknas inte, men den behöver stöd. Ja, så är det ju. Det verkar som man går av podiet ibland och kommer tillbaka. Axel, nykter och drogfri narkoman, står det här. Han vill att vi ska hjälpa honom. Han behöver struktur och planering av mina dagar. Det här är oerhört viktigt. Han skriver om att han blev mobbad som barn, att han haft jobbigt i sociala relationer. Han har liksom kört hela sitt liv i botten. Men om jag förstår ledorden vi ska skicka med ut innan ni börjar chatta med hela publiken sen, det är att ordning och reda är väldigt viktigt. Och hur går det då i en skola idag där det inte funkar, där det på många ställen är kaos, då mår ju de här barnen ännu sämre, eller? Ja, det gör de ju. Det gör de ju. Vad har vi för lösning på det här då? Ja, det är ju att man måste bringa ordning, så att säga. En skicklig lärare introducerar ju barnen till lektionen, skapar en tydlig ordning eller struktur för vad barnen ska göra och i vilken ordning, vad saker finns att hämta. Kanske lägger upp det så att det finns naturliga pauser att resa sig. Man behöver inte straffa ut sig och bli så här och springa och vässa en vässad penna, utan läraren har ordnat det så att man hämtar och lämnar saker och så vidare. Så skolan är jätteviktig? Ja, absolut. Men det gör ju heller ingenting om en arbetsplats, om man har ADHD och man är på en arbetsplats, att man får hjälp och vet att de här tiderna gäller och de här sysslorna är det som ska göras nu. Punkt är en checklista, tydligt att veta precis vad ska man göra, när, hur länge hålla på. Och då blir alla lugna och då sjunker liksom. Ja, för då vet man vad man ska göra. Man har liksom. Ullis finns med oss ifrån Tidaholm nu. Hallå Ullis. Ja, hejsan. Välkommen, berätta. Tackar. Jo, det är så att jag är lite hes, ursäkta. Ja, kör hårt du. Jag fick min diagnos Asperger för 8-9 år sedan cirka. Efter en kraftig depression. Och idag är jag 53 år och jag har haft problem med väldigt lång tid med onormal trötthet. Värk i händer, knäna, fötter och på många andra ställen. Och jag har även ofta huvudvärk och yrsel. Och jag har varit på reumatologen, så det är inte reumatiskt. Nu är jag halvtidssjukskriven sedan i mars i år. Och jag tycker jag bara blir sämre och sämre. Och jag undrar om det här med många olika symptom och kramper, är det vanligt bland Asperger? Gunilla kanske ska börja. Har du mött det här? Inte som jag känner igen att det är någonting som är överrepresenterat. Eller är det någonting som ni ser oftare, eller? Ja, jag måste säga att jag har utrett nu vuxna för Asperger-syndrom. Hej Ulli, i 15 år nu. Och ja, det påfallande ofta som många har olika typer av smärtproblematik, smärter som flyttar sig och så. Och jag vet inte alltid vad det beror på, men jag har sett att det är vanligt. Men det är ju också så vid Asperger att många kan ha det man kallar för perceptionssvårighet. Alltså att man tolkar och bearbetar sinnesintryck lite annorlunda. Jag vet inte om du har tänkt på det, om det var så för dig. Att just att man kan vara känslig för ljud, ljus, beröring, smärta, kyla, värme och så. Ja. Och vid Asperger kanske är ofta vanligt att man kanske har en hög smärttröskel och inte känner av smärta. Men det kan också vara tvärtom, att man har en lägre smärttröskel så man mer uppfattar smärtan. Mm. Så du kan styrka Ullis här att det här hon känner, det är inte helt ovanligt? Nej, det är inte helt ovanligt. Det har jag stött på många gånger faktiskt. Men som jag kan tänka, jag ser ju ur den andra, jag tänker ju inte, man kommer till mig många gånger och söker för just den här smärta som du beskriver. Och då tänker ju inte jag på att det ligger en neuropsykiatrisk funktionsnedsättning bakom, utan jag tänker mer på att det kan vara stressrelaterat eller att man inte kan sätta gränser och att man kör hårt, men det hör ju ihop med att vara. Så att det här är ju någonting som är lärorikt för mig, att tänka den
gå den vägen också i tänkandet. Men för det här är väldigt vanligt att man ändå sitter och pratar om det här vi kallar i Värmland för flögen. Alltså verk som flyttar sig. Och det kan göra med, jag tycker mer att det är som en stress som lägger sig i kroppen. Men visst kan det finnas det här bakom också. Alltså, jag tycker det är jättebra att det kommer upp det här med stressen. Va? Därför att ha ett neuropsykiatriskt funktionshinder, det är att leva under extraordinärt hög stress. Jättebra att du säger det. Ullis, tack så hemskt mycket för att du ringde till oss. Och du fick ju faktiskt ett litet kvitto här ikväll. Ja. Ha det så gott nu där ute. Hej då! Mm. Ja, du är det så här, programtiden rusar iväg. Det gör den alltid på direktsändningarna. Och nu är det så säkert massor med frågor som vi har missat här. Det är mitt fel. Nej, jag har försökt göra vad jag kan. Men vill du chatta så kommer lite information här efter programmet. Har du fortfarande frågor? Direkt efter programmet öppnar vår chatt med kvällens gäster på svt.se/fragadoktorn. Där skriver du din fråga. Ylva, Linda är kvar och chattar för fullt. Men om ni får drömma lite nu, tjejer. Linda, hur ska framtiden se ut? Ska vi ta bort den här skamstämpeln? Det ska vi. Vad vill du ska hända? Det ska vi. Bort med skam och skuld. Och skam och skuld och stigmat, det minskar ju när vi vet mer om tillstånden och har effektiva behandlingar. Annars skulle jag säga livsperspektivet, satsa på barnen, satsa på skolan, satsa på familjerna. Det är svårfostrade barn i många fall. Se till livsloppsperspektiv. Jag har flera äldre som har ringt in. Jag har kollegor som vill ha någon slags, vad ska man säga, ett livsperspektiv på ADHD-center eller mottagningar. Så de här människorna som vi har haft med, Leif och Lennart och Susie och alla de andra, de är eftersökta därför de har erfarenheter som behövs. Det kan man säga. Ja. Det kan man verkligen Mycket säga. Kort, Ylva, vad önskar du dig av framtiden? Ja, min dröm, jag får säga så, det är att jag ska bli arbetslös. Att du inte behövs alltså? Nej, att alla barn med de här svårigheterna får hjälp så att de inte behöver komma till mig i vuxenpsykiatrin. Ja, det är kanske det är överdrivet, men det var jag i alla fall skulle hoppas. Du vill jobba bort dig själv på sikt alltså? Ja, det vill jag. Vilken härlig inställning. Nästa måndag är vi naturligtvis tillbaka och det ska du inte missa för det blir ett höjdarprogram, det kan jag lova. Brukar ni titta på Fråga doktorn? Ja, gör det nästa gång också för det gör jag med. Arne Hegerfors får du träffa nästa vecka. Men även Josefin Vira som överlevde cancer tack vare en ung man i USA som hittades via Tobias-registret. Men du hade också trillat in. En ung kille, som jag nu vet vad han heter, och han bor i USA. Och det är så helt fantastiskt att han finns, för han var min enda match på... Ja, det finns ungefär 25 miljoner i världen om i sådana här register. Den 3 juli 2013 så fick jag hans celler. Två enastående människor kommer att få möta i Fråga doktorn nästa måndag. Missa inte dem, det är historier värda att höra, det lovar jag. Linda, tack så hemskt mycket för att du kom hit. All lycka med framtiden. Ylva, fantastiskt att du kom hit också. Lycka till nu med chatten, vi kommer rycka er direkt och kasta upp er. Ja, det lovar vi. Och hedersdoktor Gunilla. Ja, tack. Vi ses ju nästa vecka, som vanligt. Vi bara nöter på. Nu undrar jag, det finns flera här som har hundar. Du som har en foxterrier, klappa honom eller henne lite extra ikväll, för det är nämligen foxterriens dag just idag. Ja, sen blir det mörker och elände, men vi lovar att vara små ljus i mörkret och det är klart att du där ute ska titta på oss. Vi är tacksamma för vår stora och fina publik i Sverige. Tack för det. Vi ses nästa måndag. Hej då! You said